Team Westholm TV, Karlsro, 3 juni. Det är tur 4 som filmas under dagen här och vi har haft fina banor hela dagen med takraka, backe och blandat. Men först här kommer ett nyförvärv, 6-årigt Super Arnestol, Lass Legend. Har inte rosa marknaden hittills, men hoppas hon gör det när hon kommer till Team Westholm då. Här kommer She Loves You, våran spännande nyförvärv i stallet som kvalade så fantastiskt förra veckan. Jämtlands stora pris på lördag. Här kommer Time Machine, han verkar väldigt pigg idag. Och vill springa fatt She Loves You. V7 lördag, spännande. Här kommer Crazy Leg som har börjat träna efter han har blivit vallack. Kan få trimma någon vecka till. Sen lite längre ner här på fältet kommer Eldvin. Eldvin ska ut på Lindesberg på nationaldagen. Står bra in i ett lopp med... det blir spännande segerchans. Hoppas han behagar att gå felfritt och får de andra jobbigt. Här kommer Delvan ångandes. Formstark, riktigt formstark. Han vill sprätta iväg här. V7 lördag Östersund. Här kommer Highleg, han är också i fin form, V7 lördag Östersund, Östersund, here we come säger vi bara. Här är någon som kommer på efterkärken, får vänta lite, det är Vassi Brio i alla fall. Vassi var 2 förra veckan i Rättvik och fick inte aktionen att flyta. Ska fixa till han lite, snart sitter vinsten här för Vassi.